Jag ska se vad som händer med det här gränsvärdet när x går mot 4. Så jag tar och skriver limes x går mot 4. Och så försöker jag skriva om det här, därför just nu har jag ett problem att den här nämnaren, den går mot 0 när x går mot 4. Men jag ska ändå se vad som händer, vilket gränsvärde jag kan få. Och jag tittar på antingen täljare eller nämnare och ser om jag kan skriva om det på något sätt. Jag har ett x här och ett x här, så jag kan faktorisera ut ett x ur det här. 4 minus x. Sådär. Sedan så tittar jag på min täljare och ser, är det här, det är tre stycken termer. Är det här någon av kvadreringsreglerna? Nej, det är det inte. Därför att då skulle det här ha varit ett plustecken där. Eftersom att det är två stycken minustecken efter varandra så går det inte. Men vi ska se om vi kan göra någonting annat. Det skulle vara väldigt bra om jag skulle kunna skriva om det här på något sätt. Eller hur? Det skulle vara jättebra. Och vi tittar så här. Om jag skriver så där 4 minus x här. Så där. Kan jag då få till en till parentes här som gör att om jag tar den och multiplicerar med den parentesen så ska jag få den. Och då har jag 4 gånger någonting. Och då bör det bli 8 då. Då ska det vara en minus 2 här. 4 multiplicerat med minus 2, det är 8. Och sedan så har jag då att jag ska se här också. Sen får jag, vad får jag då? Jo, jag får också då att minus x gånger minus 2, det blir plus 2x. Så jag måste få till någonting så att det blir minus 2x här. Så om jag tar minus x här. Så. Då kommer jag att få 4 multiplicerat med minus 2. Det är minus 8. 4 multiplicerat med minus x. Det är minus 4x. Sen har jag minus x gånger minus 2. Det blir plus 2x. Så då hade jag minus 4x plus 2x. Det blir minus 2x. Och sen har jag då minus x multiplicerat med minus x. Det blir ju då plus x i kvadrat. Så jag kan skriva om den här täljaren på det här sättet. Efter lite tankemöda då. Så. Och om jag gör den här omskrivningen så ser ni att jag får den parentesen och den parentesen är ju likadana. Så om jag tar 4 minus x och så tar jag och dividerar med 4 minus x och dividerar med 4 minus x. Så går det en gång. Så kvar här uppe i täljaren blir då minus 2 minus 4. Nej förlåt, minus 2 minus x naturligtvis. Minus 2 minus x. Dividerat med en x här. Så. Och det här så det kan jag skriva om som två stycken bråktal. Och jag kan skriva det som då följande. Jag kan skriva det som minus 2 dividerat med x. Minus 2 dividerat med x. Sådär. Sedan tar jag minus x dividerat med minus x. Det blir minus 1. Sådär. Sedan så hade jag ju naturligtvis glömt bort det här gränsvärdet limes. Så jag skriver dit det där också. Eftersom att jag inte har tittat på vad som händer när x går mot 4. Så vad händer då? Jag får alltså minus 2 dividerat med 4. Minus 2 dividerat med 4. Minus 1. Det där är en halv. Så minus en halv minus 1.
Det är lika med minus 3 halva. Det vill säga minus 1,5. Så gränsvärdet går mot 1,5 när x går mot 4.